Ja, det här är en av de produkter som har gjort Ericsson känd över hela världen. Den lilla mobiltelefonen. Men det dyker upp konkurrenter på alla håll. Och det gäller att kunna bevara sin särart. Och framförallt skaffa sig den där viktiga nischen i världen. Och det är inte bara kvaliteten på själva telefonen som är avgörande. Utan det är också den oerhört viktiga eftermarknaden. Och där måste kvaliteten vara minst lika hög.